Då ska vi kolla på Sveriges kommande matcher i Nations League, Europa Nations League, week 1. Ser vi hela alla som är med här, så Sverige har hamnat en rätt så klurig grupp med både, om vi tar alla här, Azerbaijan, Belgien, Kroatien, Italien, Nederländerna, Slovakien och Slovenien. De fyra går vidare till semifinal och final. Så att det är en liten klurig väg, men inget stoppar det Sverige. Den som ska säga den som lättaste matchen är typ både Slovenien och Slovakien och Azerbaijan. Det är väl de tre lättaste matcherna. Även om Slovakien också kan vara ett hot, men vi ska se Sveriges första match här nu mot borta emot Slovenien. Det kan bli en tuff uppgift, så vi kör igång. Sveriges startuppställning 4-4-2 som vanligt med Rob Olsson i kassen. Augustinsson, Lindelöf, Stalfelt och Kraft. Kan se med Netters ett nytt namn, Kristoffer Olsson, Jens Kruske, just det, Kulusevski och Alexander Isak. Ursäkta, jag har tvungen att säga. Nu kör vi helt enkelt. Det är startigt. Första matchen.